I'm still around. You bring me the worst part of love. I'm still around. Jag har gjort en film som heter Conquering China. Den handlar om mig när jag åker till Kina och träffar en massa musikproducenter och ber dem att arbeta med mig. Vi går in i studios och försöker spela in musik. Men de tycker att jag är konstig på olika sätt. Och jag tycker att de är konstiga. Så att det blir dålig energi ofta. Och det blir förvecklingar som rullas ihop till snöbollar som blir större och större. Och det är... Så ser filmens dramaturgi ut ungefär. Du nämnde i filmen det här med guldruschen, att vi västerlänningar, vi ser ju då Shanghai eller Kina som det nya, ja, nya Kalifornien 100 år senare. Mm. Alla ska dit och det är så lätt och man ska göra lyckan. Mm. Och du hade ju upptäckt då en skuggsida av alla dessa västerlänningar som... Ja, det hade jag. Ett mörker. Som det inte gick så bra expats. För. Expats. Som blir hängande i French Concession i Shanghai och kommer dit med en massa drömmar om att skära guld i detta förlovade land, men så funkar det inte så, för man måste ha kontakter och man måste ha smarta idéer där också. Det går inte att åka och hämta ut guldtacker bara. Och då blir man kvar där ändå, för det är pinsamt att dra hem. Så man hänger där i några år. Och så får man, blir man någon sorts där, lite skibamaktig, fast med mycket pengar. Och någon sorts lyxvariant av det, som också håller på att försvara sin livsstil väldigt mycket. Och pratar om Kina i otroligt spännande, med spännande ord. Som det nya landet, det är så expanderar överallt och det är bara, man känner, man ser byggställningar överallt och aldrig varit med om något liknande, fast man hamnar i på någon bar med några andra australiensare och svenskar och nyzeeländare. Jag intervjuar ju Jean-Michel Jarre i den här filmen och han säger att popkultur har ingen kontakt med gatan i Kina, utan det är någonting som kommer utifrån, från media. Att man ser bilder av saker och ting och så börjar man gadda sig och köpa postmoderna t-shirts och vad det är. Men de har ju inte haft någon pop- och rockkultur under 1900-talet. Så de hoppar in 1980 i den grejen med popkultur för ungdomar. Dessutom är det ett pyttelitet skikt som håller på med det där överhuvudtaget. För det handlar om rent strukturella grejer. Det finns inte jättestora lösa ungdomsgrupper som driver omkring och inte vet vad de ska göra emellan att bo hemma och bilda en ny familj som bor själva och hänger på stan och tugga tuggummi och lyssna på pop som folk gör här till som är 45 ungefär. Det där skippar man där, så man börjar direkt leva på riktigt efter att man är 20 när man har utbildning. Då går man in i yrkeslivet. Man springer inte runt med jeans tills man är 45. Jag har ju någon idé om att
folk fortfarande är intresserade av mig om jag reser utomlands. Därför att jag är västerlänning. Och även om jag kan intala mig att så är ju inte fallet såklart, så tror jag det ändå på något sätt. Men i Shanghai blev det för mig smärtsamt påtagligt att så är verkligen inte fallet. Utan folk är inte intresserade av mig. Utan jag får slåss lite grann för att överhuvudtaget skaka hand med någon och komma in i någon studio och prata lite med någon. Och sen följer en snabb utvärdering och så säger man nej, du är inte något kul, utan du får gå härifrån bara. Och så blir man utmanövrerad på olika sätt. Och det där känns ju uppbyggligt att förstå det. Mm. Att man är helt värdelös. Alltså jag är helt värdelös. Marco Polo var rolig för mig att läsa om, för att han blev så ifrågasatt när han kom hem med sina berättelser, som i stort sett bara består av uppräkningar av allting han hade sett. Hur många biffkor, hur många smaragder, hur många liter vin kan hade och så vidare. Men de är så fantastiska, de här berättelserna, så att det går inte att tro på dem. Så att han blev fängslad när han kom tillbaka till Venedig. Och mitt sätt att jobba med film är också lite tveksamt, kan man tycka. Därför att det är... Jag skyr inga medel för att få fram någonting bra. Så att det kan vara både fiktiva och dokumentära metoder. Och det kan också göra att man känner att man blir irriterad på det, för att man inte vet om det är ett gäng lögner eller om det liksom har någon sorts värde ur någon sorts dokumentärt synsätt. Då tänkte jag att det var spännande med Marco Polo. Jag tror du nämnde också det här med kolonialismen, att du var noga med att inte... Ja, precis. Ingen jävla kolonialism. Du var väldigt rolig. Du var väldigt rolig igår, nu insisterar jag, för du var väldigt rolig igår när du berättade. Man fick tassa runt lite där och... Ja, att filmen kanske får inte bli för gud. Man får inte liksom... Man måste vara väldigt... Ja, så att det inte blir den här västerlänningen som kommer dit och ska tycka. Jag får väl göra vad jag vill. Ja. Jag är väl alltid... Var och en är väl en liten kolonisatör av verkligheten utifrån ett rent individualistiskt perspektiv. Det kommer man inte ifrån. Man kan ju inte utradera sig själv. Men det är inte samma sak som att vara imperialistsvin. Jag tycker det är mer ödmjukt att vara personlig och att utgå från sig själv istället för att försöka säga att jag berättar någon annans historia. What I think is they just begin to doubt about your ability, especially with a foreigner. Maybe they saw something, they doubt about it. So you must think about what are you doing something wrong, maybe. I don't know.